Om du har atopisk dermatit så ska du se till att träffa en doktor som är intresserad av atopisk dermatit och kan ge dig bästa vägledning och behandling. Vid atopisk dermatit är ju hudbarriären skör och har svårt att behålla fukten. Det är därför viktigt att använda mjukgörande krämer, gärna dagligen. Det har också visat sig att om man gör det så kan man förlänga de sjukdomsfria eller de besvärsfria perioderna. Vid atopisk dermatit är det också av värde att undvika försämrande faktorer, de här triggerfaktorerna, det vill säga undvika uttorkning av huden, undvika stress, undvika mekanisk retning av huden såsom ylle närmast och så vidare. Vid atopisk dermatit så varierar ju symptomen i intensitet och det är då viktigt att har man mycket symptom så behandlar man mer intensivt, medan har man mindre symptom så kan man behandla mera sällan. Det är viktigt att man följer symptomen.